Du ler hela ansiktet av. Det här var bra. Ett av bra. Fantastiskt försök. Det här var en ny upplevelse. Ja, det är vackert. Vackert. Både för dig och för oss, tror jag. Ja, mest för det där. Du, du är helt ny Frank Wallevisi. Nej, nej, det är samma. Vi har förändrat lite. Alltså, ja. Goda. Är det så? Det är omprogrammerat. Omprogrammeringen, ja. Grattis. Tack. Hela applåder igen. Ja, vi hör.